Känner varmt välkomna till Live from France. Vi sänder precis som vanligt ifrån Carlsberg Bar. Vi är timmen ifrån det allsvenska mötet mellan AIK och Örebro SK. Häng med oss de närmsta 40 minuterna i uppsnacket inför slutspurten. I Live from France, Örebros manager Axel Kjell gästar oss och ger sin syn på dagens match. Matchens fanbärare är Marino Ramberg, guldhjälten från 1998, och möter Dennis Hurtin som berättar om sitt arbete med AIK Fotbolls ungdomsverksamhet. Jag känner varmt välkomna till Live from France. Vi sänder precis som vanligt ifrån Carlsberg Bar, timmen ifrån det svenska mötet mellan AIK och Örebro. Och utöver gästerna som jag har presenterat eller kommer att presentera, så tillkommer också AIK fotbollssportchef Björn Westerström till oss. Nu ska vi ta och hälsa Örebro SKs huvudtränare / manager Axel Kjell varmt välkommen till Live from France. En applåd för Axel, tack. Lite bättre tack. Kan vi, tack. Bra där, tack. Känner välkommen. Stort tack. Tack. Hur går dina tankar så här timmen innan avspark? Nej, men som tränare nu så har man gjort alla förberedelser. Spelarna kommer gå ut och värma upp. Och nu är det inte så mycket mer man kan göra än att vänta in matchen och hitta en bra känsla. Det, jag tror att alla, jag pratar för väldigt många tränare när man ser att den här perioden just nu, då går man egentligen bara och väntar på att det ska bli avspark. Så att, det är bra att jag får sysselsätta mig lite och prata med dig. Mm, trevligt, trevligt detsamma. Innan vi går vidare så måste vi ta reda ut, vad är skillnaden mellan huvudtränare som du anställde som, vad jag förstod, och nu har du gått över till en managerroll. Vad är skillnaden? Nej, men i min roll som manager så har jag ett helhetsansvar över den sportsliga verksamheten. Där vi tidigare jobbade med huvudtränare och sportchef. Där det var lite mer delade arbetsuppgifter. Där sportchefen kanske var mer ansvarig för långsiktiga. Huvudtränaren skulle fokusera mer på det kortsiktiga. Nu så blir det ett helhetsansvar för mig. Vilket betyder att jag är ansvarig för att bygga ett team runt A-truppen. Jag är ansvarig för att bygga en trupp. Jag är ansvarig för ÖSKs också långsiktiga plan inom sporten. Så att lite mer helikopterperspektiv än vad jag, men samtidigt fortsätta vara inne i den dagliga verksamheten. Du är fortfarande väldigt ung, 38 år gammal, och har gjort en väldigt fin karriär genom Örebro, egentligen från nu 17 upp till där du är nu. Ja, men jag har funnits som spelare, fanns jag i akademin, och sen så spelade jag några år i A-truppen också, och sen så efter bara två år som jag var huvudtränare i BK Forward, en division 1-klubb i Örebro, så fick jag chansen att komma in i ÖSKs organisation 2013 som assisterande. Och sen så står jag här idag 2019 då som manager. Så att det har absolut varit en snabb och häftig resa som jag är väldigt stolt över att jag har gjort. Men samtidigt så är jag fortfarande i en fas där jag tillsammans med klubben ska fortsätta utvecklas. Du nämnde bland annat att du tittar på framtiden också för Örebro i din roll. Vad ser du, vad är din målsättning med Örebro sport framåt? Nej, men vi har väl några punkter, för vi har ju en vision där vi vill etablera oss på den övre halvan, komma topp 6 ute i Europa och kriga om allsvenska medaljer. Och för att göra det så behöver vi bli bättre på några delar. Ett, vi behöver bli bättre på att fostra egna spelare, ta in dem i vår A-lagsverksamhet och sen så kanske sälja dem vidare, alternativt att de presterar på planen. Vi behöver öka intäkterna i form av spelarförsäljning. Vi behöver också vara duktig på att specificera oss på vissa marknader när det handlar om spelare in. Mm. Och sen så behöver vi också fortsätta att bygga vårt varumärke i Örebro, där vi är starka men där vi vill bli ännu starkare. Mm. Du var som aktiv, så var du försvarsspelare, men du spelade ändå väldigt attraktiv fotboll och 3-4-3-formation vad jag förstår. Mm. Ni har släppt in en hel del mål men också gjort en hel del framåt, när ni har vass avslutare. Ja, om man tittar på förra säsongen som egentligen var min första säsong, då lyckades vi stänga till bakåt och gjorde inte så mycket mål framåt. I år så har vi ändrat profilen lite grann på laget, fått in offensivare spelare framförallt på kantpositionerna och även som centrala mittfältare. Mm. Vilket har gjort att vi har blivit lite mer offensivt balanserande. Tyvärr så har vi haft några matcher då vi har släppt in för mycket mål, men det gäller för oss att hitta en balans, att vara lagom mycket framåtlutade. Målskyttarna vi såg här var bland annat en mittfältaren inledningsvis, Johan Bertilsson mot AFC. Vi såg mot Östersund var Agon Mekmeti, och sen då Viktor Prodell som gjorde inledningsmålet mot Hammarby senast här. Och ni har gjort 38 mål hittills, och det är bara 6 klubbar som har gjort fler hittills i Allsvenskan. Och då har ni ändå tappat Carlo Strandberg som gjorde 11 mål, samt Filip Rokic som gick till Ryssland, han gjorde 8 mål.
Ja, det stämmer. Och det är klart att slutet på fönstret för oss blev en utmaning där svenska fönstret hade stängt. Internationella var fortfarande öppet, men vi tappade två duktiga spelare, men det är också gett möjlighet för andra spelare att komma in. Och det är klart att ersätta två sådana spelare, det gör man inte på två månader. Utan nu handlar det om att få in spelare som över tid kan ersätta de här två, för att få väldigt duktiga spelare. Och så här ser laget ut som ni kommer ställa upp idag. Och som sagt, du förespråkar 3-4-3. Viktor Prodell som målskytt senast då mot Hammarby ihop i en treformation där uppe. Ja. Nej, men vi har väl tittat på också, vi jobbar lite grann med olika utgångspositioner. Vi vill kunna anfalla ett 4-3 och vi vill kunna försvara ett 3-4-3. Vi vill få med framförallt våra kantspelare i Kevin och Björnqvist mycket i anfallsspelet, och vi vill försöka kontrollera mitten via Nordin, Broberg och Kasim. Sen så blir det alltid så när man kommer till Friends, alla allsvenska matcher, så måste man också titta nyktert på motståndet. Vi får se lite grann hur AIK väljer att komma ut idag. Jag ser ju en formation, jag får se deras lag, att det kanske blir lite offensivare på ena sidan, och då behöver vi anpassa oss lite grann efter det. Men vi har ett grundspel där vi ska våga passa bollen, och jag hoppas vi kan göra det idag. Vi gjorde det bra i 45 minuter mot Hammarby. Nu är målet att göra det längre än 45 minuter. Jag tackar dig Axel och publiken, gästerna här. Tack Axel och lycka till i ditt fortsatta arbete. Tack så bra. Vi är strax tillbaka, då ska vi prata om AIK fotbolls framtid med Dennis Hurtin. Vill du följa AIK inte bara på matchdagar utan också i vardagen? Skaffa Follow oss AIK. Man kunde ju vara här i flera timmar och bara spela. Det kan jag aldrig lägga sig normalt. We play football there. I think, how are you? I know Ivan from the beginning. Tjena. Välkommen. Hallå, tack så mycket. Drick jävligt mycket mjölk. Kolla Jens. Missa inte det här. Ja, välkomna tillbaka till Live from Friends. Vi sänder direkt precis som vanligt ifrån Carlsberg bar. Vi har precis haft Örebro SK:s manager Axel Kjell här. Nu ska jag ta och hälsa AIK fotbolls framtid. Varmt välkommen Dennis Hurtin som är chef för barn och ungdom AIK fotboll. Hälsa Dennis välkommen. Med en applåd tack. Ja, tack. Tack. Dennis, ska du ta och berätta om din roll, för den är ganska omfattande. Ja. Chef barn och ungdom innebär väl i princip att för våra 1500 barn och ungdomar som spelar fotboll på bästa sätt erbjuda möjligheter för utveckling, personlig utveckling, social utveckling, psykologisk utveckling och idrottslig utveckling. För du också, vad jag förstått, du är chef över en ny avdelning som heter forskning och utveckling. Hur kan du beskriva vad det innebär? Ja, vi för att hela tiden pressa vår utveckling framåt, så tror vi att vi behöver ha ett systematiserat sätt att dels fånga in kunskaper och influenser utifrån AIK, men också såklart med våra egna erfarenheter, och sen i AIK också generera egen kunskap som är väldigt anpassad för våran klubb och våra sammanhang. Så. Och ju mer av den typen av information vi får in, desto klokare beslut och desto bättre spelarutveckling tror vi. Just det här forskning då, och just benämningen forskning, hur kan du utveckla det? Så vad innebär det i praktiken? Ja, precis. Ofta så tror man ju kanske att forskning är liksom ett gäng personer som står i ett labb någonstans med provrör och sådär. Vi menar nog att forskningen behöver bedrivas i praktiken. Då brukar vi egentligen handla om en kvalitativ del som handlar väldigt mycket om intervjuer, konversationer,
och den vägen då generera kunskap från faktiska fältet och inte utifrån en teori, utan vi börjar i praktiken och sen tar vi teorin dit för att stötta oss snarare än tvärtom. Och baserat på den här utvecklingen som ni gör, vad vill du se den framtida fotbollsspelaren, hur ska den agera? Fotboll är ju ett komplext spel som någonstans utövas i en miljö som är väldigt dynamisk och föränderlig. Och för att få spelare skickliga i den miljön så behöver vi från tidigt egentligen utsätta dem för mycket av den typen av information de möts i match. Och ju mer av den typen av information de får hantera och ta in beslut, så tror vi att vi också gör spelarna mer anpassningsbara mot den dynamik och den oförutsägbarhet som man möter i en fotbollsmatch. Sen till det såklart så har man ju en tränare och en klubb som har en spelidé och matchplaner och allt sånt där. Men det ska ju vara sånt som assisterar till själva spelandet som är ja, det kontinuerliga och det skickliga problemlösandet för individ och kollektiv. Så det blir liksom utgångspunkten i utbildningen. Och det arbete som AIK Ungdomsfotboll bedriver har ju rönt ett stort intresse ute i fotbollsvärlden, och bland annat så har ni ett samarbete med FC Barcelona, vad jag förstår. Inte bara när det handlar om Lennart Johansson Academy Trophy. Nej, precis. Vi har faktiskt ett samarbete med det som de benämner Team Sports Department. Och de försöker väl egentligen att se på spelarutveckling lite genom samma lins som vi gör. Sen ska jag nog vara... Alltså, bara för att vi ser det på samma sätt så betyder inte det att vi har samma fotbollsfilosofi eller samma metoder alltid. Men det är i alla fall samma grundsyn på vad fotboll är och vad det karaktäriseras av. Sen har vi våra kultur och våra influenser som vi behöver förstärka hos oss och dem och sig. Så att det handlar inte om något spelidés samarbete här, utan snarare på ett annat plan där vi samlar in information och analyserar den på ett visst sätt. Förra veckan så hade ni en ungdomstränarutbildning på Solna gymnasium samt Skytteholms IP. Kan du berätta vad det innebär? Ja, vi i samverkan med Stockholms fotbollsförbund så anordnade AIK en öppen utbildning för tränare runt omkring i Stockholm. Där vi vill dela med oss lite av hur vi ser på spelarutveckling och allt från ganska breda resonemang kring samhället och vilka influenser som finns där ute och sen ända in till pedagogik egentligen och ledarskap och hur man kan tänka kring det. Så det var kul för oss att få dela med oss av det och hoppas att det såklart ska bidra positivt till Stockholmsfotbollen generellt, för det bidrar även till AIK. Ni har ju ändrat akademiåldern från 9 år upp till 13 år. Dels hur har det slagit ut och dels... Ja, du ska få svara på den först. Ja, såklart. Spelarutveckling är ju en väldigt, väldigt lång tidscykel. Och de som först blev påverkade av det här är alltså flickor 08 och pojkar 09. Vad man kan se nu, så där 2,5 år in, är att vi blir fler spelare i klubben och inte baserat på att vi tar in en massa spelare, utan att spelare blir kvar. Och sen även så har vi reflektioner från våra tränare i de yngre åldrarna där de ser att sättet att träna på har en väldigt hög grad av effekt både på hur de spelar fotboll men också på autonomin och alltså den självbestämmande motivationen som är super, super viktig för att hållbart idrottande och ta sig över karriärövergångar in i högstadiet, in i gymnasiet, upp i elitfotboll. Och så lite snabbt, tiden går fort här. Innebär det 13 år också, är det en lämplig ålder att börja forska på ungdomsspelare? Ja, vi forskar nog på alla åldrar. Däremot där någonstans så tror vi att vi behöver erbjuda ett specialiseringsspår som syftar till att få fram elitspelare. För det är också ett stort syfte vi har i AIK. Intressant. Stort tack att du kom hit, Dennis Hurtin, och en applåd för Dennis. Tack så mycket. Och lycka till med det fortsatta arbetet. Tack. Tack. Vi är alldeles strax tillbaka och då kommer en guldhjälte från 98 till oss, Marino Ramberg. Okay.
bakom mig här. Det ser inte så mycket ut för många kanske. Massor med byggställningar och avspärrningsstaket och grejer. Men faktum är att det här är en av de platser som jag är oerhört glad över att den fortfarande är kvar. Just när om vad blir mitt minne? Jag tror att det är många med mig som står och eller känner när de tittar på det här att det där känner vi igen. När Råsunda skulle mejas med marken, vad blir kvar? Får man bara känna bilder sedan tidigare som inte finns kvar längre? Eller finns det någonting som jag kan säga att ja, men här, där. Och det här är det. Här gick vi ner till högra ingången oftast till träning. Där hade vi nedgången när vi gick ner både A-lag och U-lag som jag var tränare för. Och när det var match så gick vi in i den nedfarten. Svängde alltid upp med bussarna här. Jag tror många som känner igen att det var staket, till och med staketgjutet sådär som man kunde sätta i marken. Så att motståndarbussen först och så vi eller tvärtom. Och så gick man av och ner i den ingången. Så att matchingången och träningsingången. Och det är, jag vet inte hur många tusen gånger man har gått ner där. Och det här var ju då vi utgick ju härifrån innan Karlberg stod klart 99. Och det var det jag var inne på lite i en tidigare intervju. Att just här nere så kände jag alla vrår till slut. Alltså jag tycker det är jobbigt. Ja, det är så. När man åker förbi här så... Det var ju ett tag också där det stod helt tomt. Det var ju bara jämnat med marken alldeles för länge. Man kände, va fan. Var det verkligen nödvändigt? Och sen har man ju hört, ja det kanske blir parkeringsplatser nu istället för det som var tänkt. Ja, det är klart att... Det vore ju fantastiskt om vi hade någon svartgult i 25-30 tusen storleksklassen sådär åskådarantalmässigt som bara är vårt och det är otroligt tajt och gärna lite likt Råsunda sådär med inbyggda sidor. Det kanske är fel av mig att stå och prata om sådana saker i och med att vi är på Friends och det är jättebra där. Men den perfekta världen, trots allt. Välkomna tillbaka till Live from France. Vi sänder precis som vanligt direkt då ifrån Carlsberg Bar. Det närmar sig matchstart mellan AIK och Örebro och vår nästa gäst. Det är matchens fanbärare och ingen mindre än guldhjälte från 1998. Vi hälsar Marino Ramberg varmt välkommen till studion. En applåd, tack. Tack så mycket. Hur känns det att kliva ut? Ja, du vet ju inte än, men hur känns det inför att kliva ut på Friends Arena som matchens fanbärare? Ja, det är lite nostalgi. Det ska bli jättekul att komma tillbaka så här 20 år senare. Jättetrevligt att ni hörde av er. Vi tar och tittar upp. Här ska du kliva ut alldeles strax. Det börjar fylla på lite folk. Förhoppningsvis så kommer det bli en riktigt bra tillställning. Det finns förutsättningar med tanke på Örebro som också bjuder upp på fotboll. Men det ska vi inte riktigt prata om nu. Utan ska prata om vad är din roll? För du är kvar inom fotbollen och du är kvar inom Örebro. Stämmer. Jobbar med Örebro-cupen fotboll nu så
en av Sveriges största ungdomscuper. Omsätter runt 10 miljoner kronor. Jajamän, stämmer. Mm. Och vad vill ni åstadkomma med Örebrocupen? Vad finns det för målsättning där? Ja, vi vill ju givetvis växa, men växa med kvalitet. Vi vill att det ska vara en cup som har den absolut högsta kvaliteten i hela Sverige. Och det är faktiskt lite där vi är idag. Vi kommer inte att vara den största cupen och konkurrera med Gotia och Piteå och Eskilsminne, men vi är absolut den högst kvalitativa cupen tillsammans med ett par till. Rent konkret, vad gör du? Vad är din uppgift inom Örebrocupen? Oj, det var svårt. Jag gör ju egentligen allt. Mm. Som jag sa, vi omsätter 10 miljoner och jag är ytterst ansvarig för allt ifrån kontakt med lagen till besöka andra cuper, jobba med sponsorer och partners till ha kontakt med ideella föräldrar och ledare och anlita matpersonal, domare. Mm. Och så ska vi växa, så att fantastiskt varierande jobb. Mm. Nu ska vi ta och blicka tillbaka. Runt 20 år, drygt 20 år tillbaka i tiden när du var med i AIKs fantastiska guldlag från 1998. Kan du berätta om det året som var väldigt speciellt? Vi gjorde 25 mål men släppte bara in 15 mål. Det var ett väldigt speciellt år. Vi hade ett fantastiskt lag och spelade därefter, i alla fall defensiven är bland det bästa jag kan tänka mig att något allsvenskt lag någonsin har haft. Vi hade ju profiler som Olof Mellberg, Johan Mjällby, Chris Nordin, Neborsa, och då glömmer jag ändå flera. Så ja, vi kan vända oss om. Vi har Christer Mattiasson, vi har Thomas Gustafsson då, numera Anton Elius. Ja. Så att vi hade ett fantastiskt lag, och jag tror ju att det var så faktiskt, om jag inte kommer ihåg fel, att Neborsa vann interna skytteligan på 5 och jag tror jag kom 2 på 3 eller någonting. Så att det talar ju lite om hur målsnåla vi var, men det var extremt svårt att vinna över oss. Mm. Annat var sen, du spelade halva säsongen 99 innan du gick vidare ut i proffslivet, men du vann Svenska Cupen med AIK 99, och sen så har du faktiskt också varit proffs, inte bara i Norge utan även i Mason Magnofi, så blir man glad. Det gamla klassiska Derby County. Stämmer. Och det fick ett märkligt slut, hela den här proffskarriären. Ja, det fick det. Jag kom dit, jag var utlånad 3 månader och kom dit och fick bra förtroende. Var med egentligen hela tiden, varenda match på bänken, fick inhopp, så jag har Premier League erfarenhet, även om det inte är det mesta. Men det kan de aldrig ta bort från statistiken. Sen blev jag uttagen i landslaget och januariturnén. Och valde att åka fast tränaren inte ville det. Vilket gjorde att det blev ett tufft slut när jag kom tillbaka. För då var jag lite i frysboxen. Så att, men fortfarande ingenting som jag ångrar. Och det här var ju då tiden innan AIK. Stämmer. Ja, sen kom du till AIK. Du värvades från Degerfors tillsammans med Olof Mellberg, som vi var inne på. Och hur var den flytten från bruksorten Degerfors till AIK? Det var ju ett stort steg. Alltså, man märkte direkt när man satte sin fot på Råsunda då att nu hade man tagit ett stort kliv. Här hade man gått från en bruksklubb som i och för sig på den tiden var väldigt bra. Men så hade man tagit både 2 och 3 steg uppåt i karriären. Här var det proffsigare på alla sätt. Alltså det var en större klubb. Det var hur man åt, hur man tränade. Allting mättes och det fanns ingenting som lämnades åt slumpen. Vad har du haft för nytta i din roll nu när du jobbar med Örebrocupen som aktiv spelare i alla år som du har varit proffs utomlands och du har spelat i AIK bland annat? Framförallt det som jag sa förut, att vi jobbar med att vara den mest kvalitativa cupen, och då när du har varit en klubb som AIK som vet att man lämnar ingenting åt slumpen, så det kan man dra nytta av väldigt, väldigt mycket, och det har vi fått väldigt uppskattning från. Vi hörde innan Dennis Hurtin då, som är chef för barn och ungdom, AIK fotboll. Är det någonting ni tittar på i Örebro också, just det här med utveckling, forskning?
Ja, forskning kanske vi inte tittar på, men utveckling, alltså att vi inte lämnar detaljer. Alltså varje liten detalj kan göra att besökarna får en lite bättre upplevelse. Att maten är lite bättre än på andra ställen, att vi har lite bättre möjlighet till personal med sovplatser och den biten är så viktigt. Så att det tar vi med oss, att vi lämnar ingenting åt slumpen. Så att det är viktigt. Vi hade ju A-lagets manager här, Axel Kjell, strax innan när du kom. När vi pratade om att Örebro, för att de ska nå den absoluta toppen framledes, så krävs det bland annat, förutom ekonomi som är en relevant fråga, så är det också att få fram egna talanger. Ser du att Örebro-kuppen har en viktig uppgift där, att kunna generera spelare till A-laget i Örebro? Det tror jag absolut. Jag vet ju som sagt att tar du Gothia Cup och Häcken, så har ju Häcken plockat många spelare därifrån. Och jag vet ju också under Örebro-cupen, så Axel Kjell är ute och tittar en hel del. Kollar efter talanger och hittar en del talanger. Så att det tror jag absolut kan ha en hel del att ta med sig för ÖSK fotboll. Hur skulle du summera tiden i AIK? Det är en fantastisk del av min karriär. Alltså just det här som vi säger, att vi hade en tid där vi inte lämnade något åt slumpen. Alltså under min tid 98 så hade jag... Det finns en anledning att vi släppte in 15 mål. Jag tror att under den tiden som forward så tränade jag lika mycket försvarsspel som anfallsspel. Mm. Det var liksom att... Hela vägen uppifrån mig under Borsan ner till Olof Mellberg, Patrik Englund och Micke Brundin, så skulle alla pressa precis rätt. Så att det var också där Stuart Baxter och Rickard Norling på den tiden lämnade inte mycket av slumpen. Till sist, avslutningsvis, vad förväntar du dig för matchspel idag mellan AIK och Örebro? Jag förväntar mig och hoppas att det blir en öppen match så att det blir trevligt för publiken att se, och sen... Hoppas och tror jag att AIK gör ett mål mer än ÖSK. Det får inte bli för mycket. Vågar du komma tillbaka till Örebro efter det? Ja, det gör jag. Det är därför jag säger ett mål mer. Det är bra. Ett stort tack för att du kom hit, Marino Ramberg, som är matchens fanbärare. En applåd också. Tack för det. Bra. Tack ska du ha. Lycka till med allting. Tack. Vi är alldeles strax tillbaka, och då kommer AIK fotbolls sportchef Björn Westerström till oss. Vi har haft långt i match och man har haft möjligheten att slappna av lite. Så när du har vant dig att spela i 30 grader på sommaren och ska spela i 20 grader på hösten, så då orkar du. Du känner dig som Hulken nästan där ute och orkar springa mycket som helst. Sen har det blivit så att vi alltid åkt ut i Europaspelet tidig höst, och då helt plötsligt så får man lite mer tid. Vi hinner träna, vi hinner slipa på detaljer och som jag nämnde tidigare verkligen förbereda varje match jämfört med hur det har varit lite... Det var väl egentligen en av de stora utmaningarna som jag tycker inte vi lyckades med under sommaren. Att vara stabila, särskilt i försvarsspelet, där jag känner mig delaktig verkligen. Att vi hittade inte den stabiliteten över ett tätt matchande. Där vi kan vara samma lag som när vi ges chansen att verkligen förbereda varje match. Så att nu på hösten så ser jag ingen anledning till att det inte borde vara motsatsen. Vi borde kunna, om inte max prestera, så nära in på. Det var verkligen en nyckelmatch. Nu är det 7 gånger kvar, men förra derbyt var en nyckelmatch. Och i och med att vi gav oss chansen att vara med inför hösten, så ser jag ingen anledning till att vi inte ska kunna stå högst upp igen. Jag menar, någon poäng som det skiljer upp till toppen, det är snabbt inhämtat. Jag tycker att vi har drabbats lite av det här tuffa spelschemat, och nu känner jag att vi kan lägga fokus på varje match verkligen. Och jag tror att det kommer gynna oss. Sen kan det gynna oss också att möta en del lag som vill anfalla mot oss också. Det,
Vi är erkänt duktiga kontringsspelare, så att att ha en del svåra matcher som vi har framför oss, i alla fall på pappret, behöver inte alltid vara negativt. Så att, vi kommer gå för det. Och, jag ska inte säga att släppa handbromsen, för det betyder oftast att vi släpper på försvarsspelet, men verkligen ge oss själva chansen att vinna igen. Han blir ju en slags fanbärare för väldigt mycket av den defensiv som AIK står för och som vi under ganska många år tillsammans med Pärtan kanske varit bäst i Sverige på. Och det är klart att alla behöver fanbärare för sin del av verksamheten, men för AIK fotboll så står det för någonting väldigt genuint och någonting väldigt fint och något som vi verkligen uppskattar. Ja, men jag tror att det är liksom, man får den uppmärksamhet som man förtjänar i slutändan, så är det. Jag ska ändå säga att jag har ingenting emot att synas, men jag ställer mig ofta frågan varför istället, för det ger mig inte så mycket energi, samtidigt som det är kul och man kan skratta åt det. Det är ändå oundvikligt att se de här grejerna som läggs ut. Det kanske är någonting man kommer sakna sen. Det kanske är viktigt att njuta av det. Passa på så länge man spelar fotboll och njuta av det här. För det kan bli lite tomt sen, man vet aldrig, efter karriären när man står där och det är ingen som uppmärksammar den på samma sätt. Så det kan nog vara en av de stora övergångarna till det andra livet sen. Hur man klarar av att inte få den uppmärksamheten och inte få det adrenalinet varje vecka som det betyder att spela match. Och du kanske måste hitta något substitut för det, och det kan vara ett problem för många, tror jag. Välkomna tillbaka till Live from Friends. Vi sänder ifrån Carlsberg Bar. Vi börjar närma oss matchstart mellan AIK och Örebro. Då passar det alldeles utmärkt att hälsa Björn Westerum, AIK fotbollssportchef, varmt välkommen till studion. En applåd, tack. Tack. Björn, tankar inför förestående match som är cirka eller drygt 20 minuter ifrån oss? Ja, det är en match där vi tror jag har ganska mycket offensiv energi i oss. Vi känner nog alla, allt ifrån supportrar till spelare och ledare, att vi kanske inte har nått våran potential under en period. Det är så det är under en säsong. Samtidigt under den perioden så slår vi både Häcken borta och Göteborg hemma, och ett kryss i Borås är väl normalt sett ett resultat som man kan leva med. Men så är det. I nuläget så tror jag det som är mer infekterar AIK:ens mentala status, det är nog snarare Djurgården och Hammarbys framfart än AIKs. Det jag ville skriva under på. Så är det. Hur är stämningen då i truppen? Det har ju varit inte bara då kanske de senaste resultaten, för det har ju varit ett väldigt intensivt matchande. Ja, så är det. Men jag tycker att det blir alltid så. Vi har inte så många tillfällen under tävlingssäsong där vi verkligen kan träna fullt en hel träningsvecka inför match. Men nu har vi fått göra det och jobba med både våra principer och våran fysiska toppform, så att säga. Så att energin är på plats, och sen gäller det att få till det när man ställer ut dojorna där också. I torsdagens avsnitt av Follow Us AIK och sportlib.se, där ni kan teckna abonnemang, då såg vi att en hel del spelare från U17 och U19-laget var med och träna. Är det för att se och lära, eller för att per faktum komplettera truppen här nu under slutspurten? Det är ganska många syften med det. I grund och botten så handlar det om att vi ska ha en så bra träningsverksamhet som möjligt för alla som är i AIK. Och
om det, det innefattar även A-lagsspelarna såklart. Och i det här fallet så kan både U17 och U19 bidra till att vi uppnår de syftena vi har med den träningen vi bedriver. Samtidigt så är det klart att det ger en utveckling i den miljön för de unga spelarna, och samtidigt så kan vi också bedöma var de är någonstans i sin utveckling i förhållande till de som då är mest färdiga i AIK och A-lagsspelarna. Så att det är en mängd olika syften som gör att de är där, men det är bra att det funkar så. Innan vi bara går på dagens laguppställning, du sa att om de är föremål för att tas upp i truppen, känner att de är det redan nu, vissa av dem? Ja. Absolut. Det finns spelare med väldigt hög potential, och det är det vi försöker mäta. Vi försöker ju titta på hur den där potentialen står sig i förhållande till vart vi vill att vi ska gå någonstans med klubben. Och jag tycker att det finns gott hopp för framtiden. Mm. Då tar vi och tittar på dagens laguppställning. Jag ska ta och flytta mig så att alla ser här. Jag hamnar väl ändå i blickfånget här och stökar till det. Men vi kan ju konstatera, vad har vi med Bahoui? Vad är status där? För han är ju inte med. Han klev ju av mot IFK Göteborg. Nej, han är inte med. Han är fortfarande har en skada som håller honom borta, och det gör att han inte är med i truppen idag. Det är det vi vet. Sen får vi se hur länge det är så. Men den är inte säsongsavslutande skadan, så att vi har hopp om att få spela honom igen under säsongen. Mm. Karol Metz tillbaka efter avstängning, var ju borta senast då mot Elfsborg. Karol Metz är tillbaka, inleder på bänken idag. Det där. Mm. Okej. Okay. Annars någonting annars som du tycker vi ska kommentera? Är du nöjd med det? Jag tänkte ju säga, är du nöjd med det här uppställningen? Jag sa det där med Mets, den såg inte. Ja, Nej, jag såg inte. Nej, så är det. Kan man konstatera, Rickard väljer Rasmus Lindqvist som inneback idag. Och det har väl förhoppningsvis en del offensiva förtecken varför man vill göra det. Vi vill ha både innerlapp och överlapp där runt i deras ytterzon. Ja, och det föranleder ju då hur vi kommer in på hur dagens matchbild kommer att se ut bland annat. Vi vet att Örebro gör en hel del mål, 38 stycken. Det är bara 6 andra klubbar i Allsvenskan som har gjort fler. Mm. Däremot släpper de in en hel del mål också, 44 stycken. Mm. Hur ser du på det motståndet? Örebro spelar med en liknande organisation som AIK gör. Trebackslinje med 3 centrala backar, och sen så har man vingbackar och så har man 3 centrala mittfältare och 2 forwards, där en kanske då spelar mer bakom den nian som de har längst fram i Viktor Prodell. Så att det är väl ett liknande sätt att ställa upp laget i alla fall. Sen så har ju de till exempel då tappat både Rogic och Carlos Strandberg i sommar, vilket jag tror påverkar deras poängskörd en hel del. Mm. Är det match för match nu som ni tar återstående spelschemat? Det är 4 matcher kvar. Eller går vi fortfarande för guldet, eller handlar det om att plocka först och främst en Europaplats nu? Hur resonerar ni? Ja, men i grund och botten så handlar det ju alltid om att spela mot Örebro här ute. Vi kan inte spela mot liksom hela serietabellen 2019, för då kan vi ju... Hamnar vi i underläge då ska vi sluta spela fotboll då för resten av året. Utan det handlar om att ta varenda situation, varenda duell på allvar och liksom jobba hårt för att slå Örebro. Och gör vi det, då har vi satt oss i en situation där vi kan fortsätta utmana. Och det är så vi måste resonera hela tiden. Tack för det, Björn. Tack. Lycka till nu. En applåd för Björn. Nu är det alldeles strax för matchstart mellan AIK och Örebro SK.